Jag är i Nättavaraby i Gällivare kommun och nu ska vi titta på det gamla kulturlandskapet, den övre delen av byn. Så vi börjar här, går upp till Hembygdsgården som tidigare var den gamla folkskolan. Den äldsta folkskolan i hela Gällivare kommun. Den som har sett Hoyas video med Marian Bryant känner ju igen Hembygdsgården eller gamla folkskolan. Det här är den gamla vägen eller stigen söderut från Nättavaara till ner till Luleå. Se här, rullika, midsommarblomster, gullris, smörblomma bakom dem, rödklöver och innan dem vitklöver. Kanten växer ögontröst. En större exemplar av smörblomma. Kråkvicker. Ormroten, där fröna gror och växer ut med blad innan de släpper. Så här in går alltså den gamla vägen eller stigen mellan Gällivare och Luleå. Så det var den enda och raka vägen emellan. Innan järnvägen. Alternativet var myrmarker förbli Jokkmokk eller över Hakkas. Så här ser vi den gamla vägen. Vi fortsätter upp mot gamla skolan. På den här sidan låg klassrummet. Det var en B2-skola från början. Så det var alltså årskurs 3, 4, 5 och 6 i samma klassrum samtidigt. Snicka glädjen här som är symbolen för Hembygdsföreningen. Här bredvid var ingången in till lärarbostaden här innanför. Så farfar när han jobbade här kunde alltså bara gå rakt emellan inomhus till jobbet. Bredvid låg småskolan som nu är försvunnen. Och vi kan se den fantastiska vyn härifrån skolan. Ligger verkligen som en platå och över hela byn.
fortsätter här nu i överkanten av det gamla landskapet. Rödblära. Går vi in i blåbärskog. Blåbären är mogna. En. Linnea. Skogsstjärna utan blommor. Och så har vi kommit ner till överkanten av odlingslandskapet.